Hej! Nu är vi tillbaka till lastbilen igen, eller hästbussen. Vi har fått nedslag på besiktningen att handbromsen, parkeringsbromsen, tar lite för dåligt. Sen ska jag ta och spänna idag. Den tar ju på bakhjulen och där sitter både skivbromsar och trumbromsar. Färdbromsen går på skivan och parkeringsbromsen går på trumman. Så att det är alltså en trumbroms som jag ska ta och justera. I Heinz instruktionsbok eller reparationsmanual står det att det här gör man genom att lossa en hjulbult. Och i det hålet som då blir kan man stoppa in en skruvmejsel. Och när man, om man vrider hålet så att man ser justeringsskruven på insidan, så kan man göra det här väldigt enkelt. Men mitt problem är att vi har inte hjulbultar, vi har inte sådana hjul eller sån axel. Vi har twin-montering på den här, för två hjul på varje sida på bakaxeln. Så att man gör inte på samma sätt. Men jag tror att man gör det här inifrån, bakifrån helt enkelt, underifrån. Precis som man gör på hästtransportens och på traktorns, tror jag, trumbromsar. Allt jag kommer behöva är en domkraft och en flat skruvmejsel. Det är i alla fall min teori. Vi får se om det stämmer. Nej, jag hade fel. Jag krälade under och tittade bakom. Det finns inget hål, det finns ingen gummiplopp att ta bort så man kommer åt någonting. Man måste justera framifrån, eller utifrån, eller egentligen uppifrån. Jag tar bort hjulen. Och det är kallt, 9 grader minus. Min kamera dog så jag har den på laddning samtidigt. Här har vi då bromsskivan och trumman. Och här inne sitter bromsbackarna till handbromsen. Det vi ska göra är i det här hålet. Här kan jag alltså vrida trumman. Om man lägger ur handbromsen och växeln. I det hålet ser man de lilla piggarna. Lilla kugghjulet som man ska vrida på för att spänna åt bromsbackarna så de kommer närmare trumman helt enkelt. Och det här måste man göra för att de slits ju helt enkelt. De måste dra ut, kompensera för slitaget. Så det jag ska försöka göra är alltså att skruva på den där. Åt vilket håll vet jag inte ännu. Jag tror att jag ska trycka taggarna neråt för att spänna ut bromsbackarna. Ja, nu går det trögre. Det är bra. Och till slut så kan man inte justera här mer. Då måste man bryta bromsbackar. Bromsbelägg. När justeringsmånaden har tagit slut. Nu har jag lagt på handbromsen. Då backar vi. En. Ja, räckte med en för att få den släppa. Ett hack. Då ska jag lossa ett hack på andra sidan också förmodligen. Jaha,
Ja, men då så. Nu har jag dragit åt den där och släppt den. Ja, nej. Svårare så är det inte. Nu ska jag sätta tillbaks hjulen och göra samma sak på vänstersidan. Nu när vi dragit åt så ska vi bara se till... Jag ska kolla hur handbromsen tar också. 3, 4, 5, 6 får jag i. Ska vi se hur... Hur den tar här då. Det finns inte en chans att jag kan rubba det här för hand nu. Det är bra, då släpper jag den här. Släpper handbromsen igen. Och ser att den löper fritt. Ja, fritt och fritt. Ligger på lite, kanske får släppa en aning. Jag backade en notch precis som på andra sidan. Men jag kanske får ta släppa lite till faktiskt. Men just det, på vänstersidan, då får man skruva åt andra hållet. Så att nu fick jag dra åt den genom att dra den uppåt. På högersidan fick jag dra den neråt för att spänna. Nu fick jag dra den uppåt för att spänna. Och det är väl för att helt enkelt skruven sitter här i vriden åt andra hållet. På den här sidan. Om det skulle vara så att handbromsen fortfarande tar dåligt när man drar upp spaken. Så att den inte vill gå i riktigt när man gjort det här ute på hjulen. Då finns det en justeringsmöjlighet till. Och det är mitt under. Nu krälar vi in här. Här sitter fyra stycken skruvar. De kan lossa på. Och då kan man skjuta hela den här fram och tillbakaåt. För här kommer vajern ifrån handbromsen. Och den är alldeles för slapp. Då kan man skjuta den här bakåt och spänna den. Det har jag inte behövt göra ännu. Det här är inte svårt. Det måste göras då och då. Men jag kan verkligen rekommendera att man gör det själv istället för att lämna in det till någon annan som ska göra det. För det går jättefort att göra. Tack för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas vi ses i nästa. Ge gärna en tumme upp om ni gillar vad ni såg. Kommentera gärna om ni vill att jag ska veta eller andra ska veta vad jag har gjort fel eller vad jag kan göra bättre. Ja, vi ses i nästa video. Ha det bra tills dess. Hej då.